Välkommen till del 3 i vår grundläggande Scratch-kurs som är en del av digitala lektioner som finns på digitalalektioner.se. I den förra delen så fick vi vår katt att börja gå fram och tillbaka på scenen när vi klickade på den gröna flaggan. Vi lärde oss om rotationsstilar och vi lärde oss om studsar vid kanten. Nu tänkte jag att vi skulle ta och titta på hur vi får katten att röra sig automatiskt fram och tillbaka utan att behöva klicka om och om igen. Och för att göra det så behöver vi använda oss av någonting som kallas för en loop. En loop är ett programmeringsbegrepp som går ut på att du får någonting att ske en eller flera gånger om och om igen, oftast många gånger. I det här fallet så vill vi att under hela tiden som spelet är igång så ska katten springa fram och tillbaka på skärmen helt av sig själv utan att vi behöver göra någonting. Och i Scratch så finns ett loopblock som heter för alltid. Och för alltid ser ut lite speciellt, den har inte den vanliga blockformen som jag jobbat med hittills. Loopar, de ligger under kategorin kontroll. Så här ser för alltid-blocket ut. Och som ni ser så finns det möjlighet att lägga block inuti ett för alltid-block. Här inne finns en sån här utbuktning. Och det är precis där vi ska lägga de blocken som vi vill ska upprepas om och om igen i vår loop. Och då kan man göra på två olika sätt. Antingen så kan vi ta loss de här blocken och släppa in dem i loopen och sen stoppa loopen tillbaka till vår gröna flagga. Eller så kan vi i Scratch säga var vi vill att loopen ska börja någonstans. Och så förstår den av sig självt att de blocken som ligger där ska in i loopen. Så jag släpper den här direkt efter set rotationsstil. För set rotationsstil behöver vi bara göra en gång när spelet börjar. Så släpper jag den direkt där. Då hoppar våra gå 10 steg och studsar vi kanten in i loopen. Om vi nu läser vår kod uppifrån och ner så ser vi att vi klickar på grön flagga för att inleda programmet. Vi ser till att rotationsstilen är vänster-höger så att katten inte kan gå i taket. Och sen sätter vi igång en loop. För alltid, gå 10 steg och studsar vid kanten. Och så har vi en liten pil här nere som visar att vi kommer gå tillbaka till början av loopen igen. Så de här två instruktionerna, gå och studsa, de kommer att köras om och om och om igen så länge spelet är igång. Nu klickar jag på den gröna flaggan för att dra igång spelet. Och så ser vi att katten springer fram och tillbaka av sig självt. Om och om igen körs de här två blocken. Och vi ser också att hela vår kod här har fått en som gul glöd runt sig. Och det är Scratch sätt att visa för oss att den här programdelen innehåller kod som körs. Och har man flera loopar igång samtidigt så kan det vara bra att veta vilken loop som körs. Så den här koden är aktiv just nu. Katten springer fram och tillbaka och det kommer den att göra tills jag trycker på stoppknappen. Så det gör jag nu. Nu står katten still och då kan det vara dags att börja fundera på vad nästa steg i vårt spel är. Jag tänkte göra så att när vi klickar på katten så får vi en liten ljudeffekt att katten säger miau. Och i Scratch så kan man ha flera stycken program igång samtidigt på en sprite. Så katten har ett program nu som ser till att den springer fram och tillbaka. Och så kommer vi göra ytterligare lite program här vid sidan som sköter just miauandet. Och miauandet det ska ske när vi klickar på katten med muspekaren. Så då behöver vi en ny händelse. Vi behöver när den klickas på. Så vi går till händelser. Och så har vi den här som heter när denna sprite klickas på. Då tar jag tag i den och sätter den någon annanstans här på sidan. Och så startar vi ett nytt program. Så vårt gamla program det ligger kvar och kommer att köras när vi trycker på gröna flaggan. Men nu har vi ett annat program som också kommer att köras, dock bara när vi klickar på katten med musen. Katten kommer med ett inbyggt miau-ljud, så jag trycker på kategorin ljud här borta. Och så tar vi det översta blocket, spela ljudet miau tills färdigt och släpper det under när denna sprite klickas på. Så testar vi en gång att klicka på katten och ser att han jamar som han ska. Sådär ja. Ni ser också att medans miauet pågår så lyser det här blocket här. De visar att just nu körs koden här. Ja, men nu kör igång spelet. Så springer katten fram och tillbaka. Och målet blir att försöka träffa katten så att han miauar. Men så som det funkar i Scratch så är det lätt hänt att man råkar börja flytta på katten när man håller på och ska klicka på den. Och det är för att vi är inne i det här redigeringsläget. Då kan vi gå in i ett fullskärmsläge. Men jag stoppar spelet nu. Och så trycker jag på den här knappen med de fyra pilarna ovanför scenen. Då får vi se spelet i full skärm. Och nu går det inte längre att flytta på spritarna utan de sitter fast på scenen. Så nu blir det mycket lättare att pricka utan att katten börjar flytta på sig. Nu stoppar jag spelet och så kommer jag tillbaka in i redigeringsläget genom att trycka på de här pilarna igen. Så där. Nu har vi ett spel, eller början till ett spel, där vi ser en katt som springer fram och tillbaka och vi har ett mål. Det går ut på att vi ska klicka på katten så att den säger miau.
Nästa steg blir att se till att räkna hur många gånger vi har träffat katten genom att börja räkna poäng. Och det tänkte jag att vi skulle ta och titta på i del 4. Så häng med!